Ja, hejsan, jag heter Roger Rönning och vi är ute på en promotion-turné för ett nytt album som heter Vi lägger pussel som kommer nästa vecka. Jag är ute tillsammans med Mats Persson som förgyller min musik. Jag tänkte börja med en låt som heter Vi sitter i bilen. Okej. Skriva text.